Nu tror jag att det händer någonting. Hörru, Conny, du är ju liksom egentligen från min horisont, jag som är typ inte så ung längre, du är inte så lastgammal. Men på något sätt är ju faktiskt lite så där legend på Tuna. Och nu tror jag att du är typ superkändis i Luleå. Eller hur? Inom kommun. Inom kommun. Vad har hänt? Berätta lite. Ja, än så länge vet jag inte vem som har nominerat. Nej. Men det var en fin nominering. Fint beskrivet. Och nominering till? Till det här stipendiet. Du har fått ett stipendium från Luleå kommun. Ja, det kommunfullmäktige som är instiftat. Jättemycket pengar. Ja, det är 15 000 som är öronmärkta för alltså studiebesök, kurser, individuell utveckling. Personlig utveckling. Ja, ja, precis. Super. Och sen var det ju ett samtal att jag då var nominerad. När hände det här? Det är ju ganska i november ringer de och säger att man är nominerad. Uh-huh. Och att man, om man är intresserad, så att, alltså, att man vill vara nominerad. Ja, ja. Och så blev jag uttagen till en intervju och jag fattade att det är tre av dem som är nominerade som hade blivit utvalda för personlig samtal. Okay. Blev du förvånad när du ringde för det? Hur reagerade du när de ringde och sa att du är nominerad till det? Det var ju smickrande och trevligt och hedrande på alla sätt och vis. Däremot så funderade jag, vem har... Vem har gjort det? Ja, ungefär, mot mig? Men det blir ju så här dubbel, alltså kluven känsla, så bara, men gud. Ja, jag fattar. Okej, men då ringde jag i alla fall upp och frågade om jag ville fortsätta vara nominerad. Så ja, men det är väl trevligt, det är jättekul att bli uppmärksammad. Och för skolan också? Och skolans räkning. Och då blev jag då sen uttagen till det här intervjuet med jurygruppen. Fortsätt att jätta det där in dörren bara lite. Och det tyckte jag var ännu vidare, alltså trevligare. Och det hade ju räckt givetvis att hamna, bara bli den som får träffa juryn och få prata med dem och berätta lite hur vi jobbar och hur jag jobbar. Och sen gick det ganska fort. Det här var väl mitten, 11 eller liknande, 7 november. Okay. Och 13 ringen och sa att jag hade blivit den utvald, alltså den medarbetaren. Okay. Och, det var, och sen den 18 så var man ju uppe i kommunfullmäktige och mottog utmärkelsen och stipendiet. Jag har sett bilden, jag har lagt ut den också. Ja, jag har snott bilden kanske. Men det är ju super, superkul förstås. Jag tänker så här också lite att det måste vara lite speciellt för dig egentligen när du blickar till, det kanske blir så att man blickar tillbaka lite nu också när det blir sån här stor grej. Så blir det. Och jag menar, du har ju gått i plugget här. Ja, absolut. Och när gick du ut nian då? 88. 88, okej. Okay. Så då hade från 82 varit... till 88 var jag här. Okej. Okay. Den... Då har man ju sett hur det såg ut då och man fick ju uppleva det riktigt gamla. För många av dem som började här när skolan var ny var ju fortfarande kvar. Precis. När körde man igång här verksamheten i de här lokalerna? Det var ju hösten 68. Okej. Okay. Var det första gången. Så egentligen, stor, som du säger, stor del av originalgänget på lärarsidan fanns kvar. De var kvar när jag gick. Sen droppar de ju av eftersom. Ja, men så är det ju. Under 90. Ja, det blir ju alltid generationsskifte med, som det är nu också. Ja, precis. Nu är det ju så att säga mycket nytt. Det är trevligt, alltså det kommer nya influenser, alltså personligheter, det blir nya tänk och jag tycker det är trevligt. Men hur gick det sen, alltså ni gick ut 1988, hur gick det sen att du började här som vaktmästare på Tuna? Det gick antar jag några år där. Ja, det gick ju ett tag, man gick i skolor och man provade lite annat. Ja. Och jag var in faktiskt och vickade på ett fritidshem som var här då, 91 redan. Ja. Så fick jag ju se lite då och så. Var på gång och så kom jag tillbaka sommar 96 och började vikariera. Då var du inte alltså, ännu mindre lastgammal då. Ja, då var jag var 23 tror jag och så fyllde jag 24. Okej. Och
det var ett roligt jobb redan då, så man fick känna av oss. Det var ju, då fick man ju rycka in bara för att montera möbler, flytta bara hela den sommaren. Okej. Okay. Som extra knäck. Jag tror Montessori hade någon ny installation. Mm. Mycket nya möbler. Och, ja, då låg man ju också under rektor som chef. Och det var, vilket inte är fallet. Numera, så från... Så Marcus är inte din chef? Nej, egentligen. Organisation 2000, då var det ju omgjort att vi hamnade under en egen organisation. Mm. Mig personligen så kan jag tycka att jag hade ju lika gärna kunnat vara. Eftersom jag är stationerad på en skola så skulle det kunna funka att jag låg under en av rektorerna. Mm. Är det så vanligt att man är stationerad på en skola? Ja, alltså de här större enheterna är det så, men då har vi ju de mindre enheterna och då blir det ju att man får ha 2-3 enheter och ett antal förskolor kopplat till sig. Vi har väl försökt hitta någon sorts yta kontra då geografi och så vidare. Ja. Hur gick det sen då efter att du hade typ fått känna på det här lite grann? Att det blev som så småningom ett fast jobb här? Då hade jag ju Strövik i kommunen, både som lärare och vaktmästare. Okay, på olika håll? Olika ja, dels det, men mycket här. Okay. För att nu bor jag ju också alldeles på skolan. Precis, stenkast ifrån. Ja. Och det gjorde, då sökte jag också några praktikplatser som vävdes ihop med vikariaten och så. Så då var jag ju, när jag inte hade vikariat ute i kommunen så var jag ju här alltid. Mm. Med, tack vare de här praktikplatserna. Ja. Så det vävde på ganska fort. Men som från 98 då var jag så bara här som vaktmästare. Okej. Okay. Var du fast, hade du fast jobb från det? Nej, det var inte fast, utan jag var långtidsvikariat och okay. Så var jag kommitterad okay. Till slut och så blev det. Och då får man ju som en fast tjänst inom Luleå kommun. Ja. Men tjänsten tillträdde. Jag fick ju erbjuden på andra skolor och få börja där. Men jag tackade nej och okay. Behöll det här. För att jag trivdes så bra också. Mm. Och så blev det koppling då när man har gått här. Det blir som lite person. Ja, man kan tänka mig också. Så jag tyckte det var trevligt. Sen har det bara... Det har rullat på. Det har rullat på i, herregud, min matte alltså. Ett antal år om man säger så. Ja, från att jag började vikariera så blir det 23. Helt otroligt. Sen har jag ju stort varit här bara. Så. Mm. Men som tur, man har ju ändå fått se andra saker. Ja. Så att man kan ändå referera till. Det är ju som, jag har ju också varit här några år redan kan man lugnt säga. Ibland tänker jag att, eller det är väl så, man ska ju flytta på sig. Definitivt som lärare i alla fall. Men det är ju det där som du säger lite. När saker, man kan lite grann hur saker och ting funkar kanske. Och sen om man ska flytta på sig har jag alltid känt att det måste vara något extraordinärt på något sätt. Hur är det för dig? Ja, så skulle det nog behöva vara. Men nu har jag fått några frågor om någon lön. Men att byta jobb för 3-4 tusen, det har inte varit aktuellt. Nej. Det är ju inte pengar. Jag trivs ju så bra på jobbet. Ja. Vad är det bästa? Vad är det som gör att du har... Det märks ju på dig faktiskt. Alltså, ja, men det är det här att det händer mycket. Alltså, man är ju med i allt. Du gör olika grejer. Precis, det är ju mixen av alltihop. Och sen är det ju du som person som avgör mycket. Hur långt ska jag gå åt sidan? Hur mycket ska jag vara involverad i byggen? Hur mycket ska jag vara involverad i... Det är ju på gott och ont kan jag tänka mig. Man är ju tjänst 24 timmar dygnet om du det ska man kunna vara, absolut. Men, ringer folk? Typ, jag ringer inte mitt på natten i alla fall. Ja, det har ju förekommit genom åren, absolut. Ja. Man, kanske inte mitt i natten. Men nog så sen och nog så tidigt. Jag minns en gång, många år sedan, jag drog igång larmet i hela alltet. Alltså, jag skulle bara springa in. Det här måste ha varit under sommaren. Jag skulle bara springa in och lämna någon grej. Och vi hade kajaker på taket, jag och frun. Vi skulle ut. Och hela allting brakade loss. Just. Jag fick panik. Jag visste inte vad jag skulle göra. Jo, jag hade väl skrivit ner någon lapp att man ska knappa in någonstans någon gång eller sånt. Jag tror att det enda numret jag hittade då, jag tror inte jag ringde till dig. Jag kanske inte ens... Det enda jag hittade var Åkes telefonnummer, du vet. Ja. Och min smala lycka var att han svarade, du vet. Ja, men knappa in den här koden. Och så lugnade sig. Men har du haft många sådana här typ att panik liksom kom hit? Ja, det har jag. Hur hanterar du det när det är liksom när man sitter i middagsbordet eller någonting? Ja, men det
Det är ju det som... Man ska ta det. Jo, alltså nu har jag ju telefonen på och det är ju också valfritt. Det är ju det val man gör. Ju faktiskt det. Du har ju jobbtelefon liksom. Ja, precis. Till skillnad från typ de allra flesta. Man kan ju oftast gå hem och koppla om du känner för det. Precis. Jag tycker inte det stör mig så. Det kan jag bjuda. Vad är det tyngsta då? Det är ju inte alltid, kanske varenda dag bara jippie liksom. Vad är det som känns ibland? Är det de jobbiga lärarna eller? Nej. Eleverna är ju kanon liksom, men jobbiga lärare. Ja, nej, men det är väl kanske lite grann genom, om det är intensivt kanske med skadegörelse. Det känns ju trist. Det är väl det blandet, alltså absolut trist. Ja, precis. Just det här meningslösa. Ja. Men att vi får slitage och att det händer ju... olyckor, det får man köpa, det tycker jag. Sen blir man ju luttrad genom åren också, att man hakar kanske inte upp. Så man får se någonting positivt. Att, ja, nu har de slagit sönder tre rutor. Ja, nu såg inte en måndag morgon ut precis som alla andra måndag morgon. Alltså, nu var det namn. Nu fick jag sopa glas och ringa glasfiender. Har det hänt någonting med, just när man tänker på det här meningslösa skadegörelsen under åren? Har det varit toppar och dalar? Ja. Var ligger vi nu om du tittar tillbaka? Nu ligger vi lågt. Vi ligger lågt. Vad är det som påverkar, hur kan vi påverka det där, tycker du, när du ser det från din horisont? Det är väl helt samhällsmässigt. Alltså nu elever, tycker jag, nu rör sig så få ute också. Ja. Men också det här med taggar och klotter kanske också har minskat för att man inte är ute på samma sätt. Klotter tycker jag, nu får vi ju klotter. Alltså, det är väl det enda som är kvar i skadegörelse. Ja. Den är ju lite lättare att åtgärda också, alltså mindre absolut. Än att man slå sönder fönster och rent knäpp bryter sönder sånt. Det har ju... Däremot kostnadsmässigt är det ju inte så billigt att ta bort klotter. Nej, det är det väl inte. Det krävs timmar att jobba på det helt enkelt och ganska kvalificerat arbete. Ja. Så man får inte bara vem som helst kan inte gå med de här. Nej, alltså när vi har tegelfasader och sånt så är det ju innebär en hel del. Hur är det med Tuna då, om man tänker på området här? Det har ju, som man tänker tillbaka, jag har haft sån där... Det här är det liksom gangster som bor och sånt där. Hur tycker du det här området har utvecklats under åren? Och du i samklang med skolan här också? Men till det bättre. Det känner man ju renoveringar som har skett ute på området. Och ja, det... Jag tycker det... Socialt sett så blir det ju också en mix. Det är en ganska... Jag vet inte, det känns ganska bra mix. Precis som här på skolan också, tycker jag. Precis. På det stora hela, om man säger så. Det är inte som bara... Men det är så konstigt att det har hängt med så länge det här med Tuna, någon sorts sån här... Det är ju det att de generationer som har kanske vuxit upp på de här områden, de har barn och det är klart man blir som stämplad och det lever kvar de här gamla. Så är det. Jag vill inte flytta till det området på grund av att det är bara... Men det är ju kanske var så när man växte upp. Kanske det. Så ger man ju sällan någonting en chans sådär. Jep, faktiskt. Nej, men jag tycker det här området är bra och skolan och... Så skolan gör ett bra jobb och får hoppas på att det här blir bra. Ja. Och det är jag helt övertygad att det kommer bli bra. Jo, man måste bara liksom, färdigt. Som sagt, där dagen som den kommer och vänta tills det blir jättefint. Ja, när det kan ju inte ödsla massa energi. Nej, och dumheter om man säger så. Ja, så är det ju alltid. Tänkte innan vi, jag tror att det kommer in folk här, de ska ha lektioner och grejer här, men några sådana här saker typ som du vet, som ingen vet om Tuna. Visst spökar det i kulverken där? När man jobbade kväll ensam här, då var det ju som speciellt att vara där i källarregionerna. Ibland var man ju tvungen att gå dit fast man kanske inte tyckte det var så kul att vara ensam. Finns inte en kotte, det är bäcksvar. Nej, precis. Och mycket ljud. Och... Ja, nej, men... Någonting finns det, va? Säkert. Ja, jag tror det också. Säkerligen. En annan grej jag kommer att tänka på här. Det ryktas om att du har fått observera rektor Markus som sån här grävmaskinist. Ja, precis. Stämmer det? Ja. Är du imponerad? Ja, faktiskt. Wow. Den mannen har många strängar på sig du. Jo, han har en energi som få. det är väl bra. Det tror jag alla kan vara, överens om här. Det behöver man ibland. Det behöver man. Hör du, stort tack och stort grattis. Ja. Superroligt. Superkul. Och jag tror att i bästa fall får vi förmånen att jobba med dig ytterligare
flera år kanske. Om jag pallar också, ja, här så. Ha det gott. Ja, vi syns. Tack. Hej.